sista matchen på Gamla Ullevi för denna säsong. Ett riktigt kamratmöte. IFK Göteborg mot IFK Norrköping för dagen i helröda dräkter. IFK Göteborg, något av en besvikelse, kan ju inte bli bättre än tredje Göteborgslag i årets allsvenska. Men den här matchen tog man tag i direkt och man fick en härlig 1-0-ledning där. 22 minuten, Emil Salomonsson får till en fin frispark. Niklas Westberg har väldiga problem med den där projektilen som det blev. Vänder och vrider i luften bollen. 20 minuten, Emil Salomonssons femte för säsongen. IFK Norrköping verkade nöjda med att man har klarat sitt kontrakt. Det var Göteborg som var mest hungriga och skapade en hel del. Här såg vi då 32 minuten. Hannes Stiller, en nick, inlägg, Filip Haglund. 1-0 till Blåvitt inför den andra halvleken, och då blev pressen än hårdare mot Niklas Westberg. Mängder av chanser, och det var framförallt Tobias Hussein som var målsugen. Här då första möjligheten i 49 minuten. Fin räddning, Westberg. Och 6 minuter senare, nästa möjlighet för Hussein. Där får han en fin passning från Sana. Och så ska han försöka vricka in den där. Vi får inte riktigt ordning på det skottet. 2 Hussein-möjligheter då. Men 2 minuter senare ska då han få göra sitt 16:e mål. Vi ser Hannes Stiller där. Perfekt passning, och vilken träff han fick. En riktig bredsida. 2-0. 57:e minuten. Tobias Hussein uppe på 16 mål i årets allsvenska. Och Göteborg fortsatte att producera chanser. Norrköping bleka i den här matchen, hade ingenting framåt. Här då, 10 minuter senare. Joel Allansson, som inte har spelat så mycket för mot slutet av säsongen. Ett härligt fint skott. Niklas Westberg räddar. Det var bud på ett tredje Göteborgsmål. Hemmapubliken trivdes, däribland Stefan Selakovic som satt på läktaren och såg sina klubbkamrater spela ut i på Norrköping. Där ser vi 3-0 då. Det är Hannes Stiller. Hans 7:e för säsongen, 70:e minuten. Nu var det definitivt avgjort. Frågan var bara hur stor Göteborgssegern skulle bli. De hade ju ett läge här strax efter. Straff för Göteborg då, när Hussein läggs överända av Niklas Westberg. Nu ska Hannes Stiller då få chansen att göra sitt andra av säsongens 8:e, men det är inte alltid det går som man önskar. Hannes Stiller ska slå i på straffen i den 72:a minuten. Vi ser situationen här igen. Hussein som var väldigt framfusig och pigg i den andra halvleken. Hannes Stiller. Men där slänger sig Niklas Westberg åt rätt håll och kan undvika ytterligare baklängesmål. Kanske borde Tobias Hussein ha lagt straffen. Han skulle nämligen få en möjlighet på slutet. Det börjar med den här hörnan. Tobias Hussein ska få den nickchansen. Fint räddat Niklas Westberg. 3-0 till IFK Göteborg. Kunde varit en större seger. Tobias Hussein ler efter sin fina insats i IFK Göteborgs avslutningsmatch. 7:e plats på 45 poäng, facit för Göteborg. Norrköping 13:e plats, är kvar i allsvenskan, 34 poäng.